Ja, hej och välkomna till Öresundshuset här på Donners plats. Klockan har blivit 4 och lite mer och det är dags för dagens Öresundssamtal. Temat för dagens Öresundssamtal, det är infrastruktur och inte minst om hur ser det ut här med Skandinaviens största storstadsregion och infrastrukturen och hur vi ser till att göra det till vinstlott för Sverige. Infrastruktur är onekligen ett riktigt hett ämne här i Almedalen som också tangerar de andra heta ämnena. Ni har alla hört dem när ni har gått omkring på seminarierna. Det handlar om urbaniseringen, det handlar om bostadsbyggandet. Och detta bildar ju tillsammans ett intrikat system som får samhället att fungera. Och det jag hoppas att dagens samtal kan visa på, det är ju alla dessa nyttor som en stark och robust och framåtsyftande infrastruktur kan bygga. Det handlar om allas vår rörlighet, det handlar om arbetspendlingen, det handlar om Skåne som transitregion också för godset och som port ut i Europa. Det är 7:e året i rad vi har det här samarbetet i Öresundshuset, en liten ny konstellation delvis. Men det är ju Malmö stad, Lunds kommun, Helsingborgs stad och Region Skåne och sen med 5 andra partners. Och som ni kommer att märka så är tanken med Öresundssamtalen att det blir lite mer dialog. Det blir också lite mer interaktivt. Så nu tänker jag inte orda mer om det utan be Thomas Frostberg, dagens moderator, ta över och se hur ska vi knäcka koden för en bra infrastruktur i denna storstadsregion med 4 miljoner invånare. Tack! Tack så mycket. Och eftersom jag hade nöjet att moderera Öresundssamtalet här igår också så skapade vi lite en brygga där Magnus Persson, regionchef på Skanska som var med redan då lovade. Det var ett lite mer övergripande Öresundssamtal men lovade för att skapa spänning till det här samtalet att Skanska går in och finansierar antingen metron till Köpenhamn från Malmö eller HH-förbindelsen om staten fixar den andra. Så att han pitchade in vad var det, 160 miljarder till att börja med, lovade du ha med dig i en kappsäck här idag. Och lämna. Ja, du kommer upp lite senare, men vi ska sätta igång med en liten film som ger en bild av vad är det vi talar om, den här Skånebilden. Och sen blir det diskussioner och livliga debatter här uppe. Vart är vi på väg? Vi blir fler och fler här i Skåne, men infrastrukturen har inte hängt med. Det är trångt på tågen och på spåren. Och på vägarna, eftersom godset måste åka lastbil när det saknas kapacitet på järnvägen. Men vad händer egentligen i Skåne? Och varför är Skåne viktigt? Jo, vårt strategiska läge här i Öresundsregionen gör att Skåne skulle kunna bli en tillväxtmotor för hela Sverige. Om vi börjar här i Malmö, en stad som lockar många. De senaste 10 åren har Malmö ökat sin folkmängd med 65 000 personer. Och nästan hälften av alla nya jobb som skapas i Skåne, de skapas här i Malmö. Tillsammans med östra Danmark utgör Skåne en arbetsmarknadsregion, Greater Copenhagen. Precis som till exempel Stockholm-Mälardalen. Varje dag reser i genomsnitt 100 000 människor över sundet. Antingen över bron här eller med färja mellan Helsingborg och Helsingör. 100 000 personer, det är nästan lika många som bor i hela Lund. Och Lund, det är också en jätteviktig stad. Här håller man på att bygga 2 forskningsanläggningar som heter ESS och Max 4 och som kommer sysselsätta omkring 700 personer plus tusentals gästforskare varje år. Hit kommer folk pendla från hela regionen. Till exempel härifrån Helsingborg, som också pekas ut som en av regionens tillväxtmotorer. Och det är inte så konstigt, för här finns 15 000 företag. Ungefär 7,6 miljoner människor reser till och från Helsingör varje år. Vi ser ju redan idag att den förbättring som vi har fått med Hallandsåstunneln har inneburit att fler nu väljer att ta tåget och pendla till Halmstad till exempel, men också ta tåget från Helsingborg till Stockholm eftersom det går snabbare helt enkelt. Det är nästan en kvarts förbättrad restid och det får stor påverkan för hur man beter sig. Och naturligtvis så innebär det också att det blir större möjligheter för helsingborgarna att kunna ta ett jobb till exempel i Halmstad. Det är ju inget ovanligt att man är en kvarts 20 minuter, en halvtimme försenade.
Och det hänger väl samman med att man ska över Öresundsbron och Malmö och Hässleholm uppåt där, så att i förlängningen så blir det ju förseningar där borta. Så att ska man till exempel till Kastrup och flyga därifrån, så får det till att man åker några extra tidiga avgångar så att man har marginalen. För man vågar ju inte chansa det allra minsta. Jag tror det är IKEA som skulle vilja köra mer gods, men man kan inte av ren kapacitetsskäl. Och då möter vi de lastbilarna ju på Riksväg 19 här, Osby och norrut. Och de skulle varit på järnvägen istället. Så hur funkar det egentligen med vår lokaltrafik? Jo, för trots att vi skåningar har lite svårt att lära oss att man ska stå till höger i rulltrappan och gå till vänster, så fyller de här lila tågen som kallas pågatåg och även Öresundstågen samma funktion som tunnelbanan gör i Stockholm. Skillnaden är att våra tåg är oftare och mer försenade, bland annat på grund av flaskhalsar och underkapacitet på de skånska järnvägarna. Vad skulle infrastruktursatsningar betyda för resten av Sverige och för omvärlden? Ja, eftersom en väldigt stor andel av exporten och importen i Sverige går via Skåne, och vi vet idag att vi är en flaskhals, så genom att bygga bort de flaskhalsarna skulle vi kunna få upp godsflödet ytterligare och vi skulle ha säkrare leveranser. Och det är klart att det är bra för tillväxten. Sen ytterligare så vet vi att vi är en region som växer snabbt. Vi behöver fler bostäder och infrastruktur i sig skapar bättre förutsättningar för fart på bostadsbyggandet. Så här finns många olika ingångar. Plus att vi skulle kunna bygga en starkare arbetsmarknadsregion om pendlingen fungerar bättre än idag. Det Skåne behöver för att kunna blomstra är flera satsningar som tillsammans skapar ett effektivt transportsystem. Det krävs att den nya höghastighetsjärnvägen mellan Malmö och Stockholm börjar byggas söderifrån och undanröjer de stora flaskhalsarna. Då kommer restiden halveras och tåget kan konkurrera med flyget på allvar. Det krävs att Västkustbanan får dubbelspår hela vägen för att möjligheterna att pendla ska bli bättre och för att bostadsbyggandet ska ta fart. Skånebanan behöver också få dubbelspår för att restiden ska minska mellan östra och västra Skåne. En fast förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör måste börja byggas så snart som möjligt, och Malmö och Köpenhamn behöver kopplas ihop ytterligare genom en Öresundsmetro som minskar restiden för pendlarna och avlastar bron. Här händer mycket. Det finns så många människor som åker från Köpenhamn till Malmö och de tar tåget ända till Göteborg. Jag tycker man ska göra mer här. Ja, absolut. Det måste man. Det finns här så många människor och det behövs faktiskt. Ja, där fick vi en liten skånsk önskelista kan man väl presentera. Så då finns det inget bättre än att välkomna infrastrukturministerns statssekreterare Erik Bromander. Välkommen upp på scen. Tack så mycket. Vi ska ge dig chansen att inledningsvis, lite så oavbrutet i några minuter, skryta ohämmat om vad det är ni har gjort och vad ni har på gång att göra. Sen blir det lite jobbigare för dig senare i programmet. Varsågod. Tack så mycket för den möjligheten, och den ska jag absolut inte ta, utan jag ska väl snarare börja kanske någon bistra beskeden. Nej, bara skoja. Men naturligtvis är det väldigt inspirerande att se en film själv som uppvuxen i Lund. Trevligt att se att den staden också finns med. Självklart väldigt inspirerande att se vilka möjligheter det är som finns i södra Sverige. Och jag blev särskilt glad över den beskrivningen och angreppssättet att just fokusera på hur många viktiga nyttor det är som finns och som kan uppstå och som kan tas om hand genom den här typen av satsningar. Regeringen har ju som välbekant höga ambitioner när det gäller infrastrukturen. Och då kommer vi in på det jag tycker är kanske den viktigaste biten som jag skulle vilja lägga till, som vi inte hade med i filmen. Och det handlar om att verkligen se till att ta hand om driften och underhållet av det system som redan är. Vi har ju en tillväxt i Sveriges ekonomi som är oerhört stark. Det är naturligtvis en glädjande utgångspunkt att ha för att ta sig an en samhällsutveckling. Men det för också med sig en hel del utmaningar. Då är det givetvis väldigt bra att ha en god framåtblick, att ha en syn på vilken typ av prioriteringar som kommer att behöva göras framöver när systemet ska byggas ut. Illustrerades väl av filmen. Men jag tycker det är också väldigt viktigt att vi inte tappar perspektivet kring hur hanterar vi situationen här och nu. IKEA till exempel, som nämndes på filmen,
om vi målar upp ambitiösa byggplaner 2029, det hjälper inte. Vi måste se till att ha ett fungerande system hela vägen fram tills även nya anläggningar kan tas i trafik. Därför tycker jag att det är väldigt viktigt att vi får med oss att hela tiden hålla balansen. Men att kunna se till att sätta in de insatser som krävs för att systemet fungerar nu. Höja ambitionen på det så att det räcker till. Därtill göra de snabba investeringarna, reinvesteringarna och trimningarna som behövs i systemet. Så att vi med snabb framförhållning kan få rätt insatser på plats för att göra det mesta möjliga. Så att vi inte behöver stå och vänta, även med de mest löftesrika ambitionerna på längre sikt. Sen vill jag också föra med, och det är väl kanske då för att vara, jag vill naturligtvis som Moderaterna inledde, skryta och komma med alla de goda beskeden. Men det är trots allt så att med en ambitionshöjning, då visar det sig också hur oerhört många behov och möjligheter som finns. Det kommer aldrig att kunna gå att göra allting samtidigt. Även fortsättningsvis kommer vi behöva göra tuffa prioriteringar. De tuffa prioriteringarna är lättare att göra när det finns ett bra samarbetsklimat och en stark regionalt samtal. Tycker jag visar sig på här att den grundförutsättningen finns. Det samtalet kommer vi behöva fortsätta ha. Och när det börjar närma sig inte bara en infrastrukturproposition utan en nästa steg, en nationell plan, då det blir tydligt vilka konkreta åtgärder det är som ska göras, då kommer detta verkligen att sättas på prov. Regeringen och även förra regeringen har ju valt att grunda för det arbetet genom att tillkalla Sverigeförhandlingen. Och därom samtalen har ju redan varit igång. Vi som följer med det har ju sett att det har varit väldigt många framgångsrika samtal kring detta. Och det visar på, tycker jag, många av de möjligheter som finns i södra delen av landet. Det arbetet kommer också naturligtvis att behöva fortsätta. Och i slutändan kommer det att behöva landa i de tuffa prioriteringar. För så kommer det säkert att vara kring i vilken ordning och vad det är som behöver göras för att ytterligare stärka, som jag ser det, hela landets konkurrenskraft. För det är ju där södra Sverige också är en väldigt viktig del. Tack. Och när vi kommer in till de kraven, du ska få sitta och lyssna på några tänkare här med närmaste 30-40 minuterna för att sen komma tillbaka och kvittera om det är saker du kommer leverera eller inte. Men när ni sitter och gör de prioriteringar, alla regioner drar er, alla vill ha mer. Hur tänker man på departementsnivå? Vad snurrar i ditt och ministerns huvud? Jag tycker kanske den viktigaste biten är naturligtvis att ha fokus på vad är det för effekt vi vill ha ut av det här? Varför gör vi de här satsningarna? Vad mappar de mot för behov? Vad är det för trafikutveckling som vi faktiskt ser? Vad är det för nyttor som kan åstadkommas? Ta ett uppenbart exempel. För regeringens del så är ju att kunna hantera den svåra utmaningen på bostadsmarknaden en jätteviktig del. Här har vi presenterat flera förslag kring regelförenklingar och andra saker som nog så viktiga, men infrastruktur är också en väldigt viktig pusselbit för att kunna hantera en bostadsbebyggelse. Jag tycker det är viktigt att när vi tar fram de byggplaner som behövs för att åstadkomma det här, då måste bostäderna finnas med redan från början i tänkandet. Här är det jätteviktigt både för att kunna se till att det blir tillräckligt mycket bostäder byggda, men också så att det blir en samhällsplanering som gör att det blir attraktivt att resa på ett bra, smart och trevligt sätt för alla de människorna som kommer att fortsätta flytta till de här städerna. Så det är några tips vad Skåne ska skriva in i sina önskemål eller hur de ska formulera dem. Är det något mer du ska bjuda den gamla hemmaregionen på? Så här att skriv så här så fixar vi det. Nej, men jag tror naturligtvis att det är bara att kavla upp ärmarna för fortsatt tuffa samtal. För att det som också illustreras här, det är att ja visst, vi måste kunna prioritera. Att prioritera är inte att lyfta upp allting som är viktigt. Det är att kunna rangordna. Vad är det som är mest trängande? Vad är det som är mest akut? Och hur kan vi samarbeta för att få det här till stånd? Det är då det samarbete verkligen sätts på prov. Och apropå samarbete, vi får höra mer vad det Skanska har lovat eller inte lovat om en stund. Men privata medfinansieringar, hur intressant är det för den nuvarande regeringen? Det är alltid väldigt lyhörd. Det sa jag redan förra året när jag var här. Väldigt lyhörd för konkreta förslag. Får gärna vara så konkret som möjligt. Och då är det naturligtvis jätteviktigt att se på vilket sätt kan det här vara gynnsamt, inte bara för statens del utan för regionens del, och hur kan det här hänga samman med då i det här fallet danska intressena, så att vi inte bara målar upp ett löftesrikt ambition utan också närmar oss hur kan vi få det att hända i verkligheten. Mm. Bra, tack för nu. Varsågod och sitt. Du får en liten applåd med dig ner på vägen.
Då så, för att det här nu inte bara ska bli ett självförhärligande seminarium som berättar om den skånska förträffligheten och de skånska behoven, så ska vi försöka zooma ut lite och sätta det i ett perspektiv. Vi har fyra stycken personer som kommer att ge oss lite kompletterande bilder till filmen ni såg. Och jag tänkte att vi tar det ett par personer åt gången, så att jag vill börja med att hälsa Johan Trové och Mikael Svane välkomna upp på scen. Ska vi börja med Johan, vd i Västsvenska Handelskammaren. Hur tänker man, här finns ju liksom en dragkamp i vanliga fall mellan våra olika storstäder så att säga. Hur ser man från Västsvensk horisont på Skåne och infrastruktursatsningar i Skåne? Är det viktigt? Ja, jag skulle faktiskt vilja zooma ut ytterligare och titta på Aktiebolaget Sverige. Och om vi ska vara riktigt ärliga så tror jag att en väsentlig investering för Aktiebolaget Sverige hade varit att inte fokusera allt för mycket till Stockholmsregionen, utan att låta fler storstadsregioner växa. Därför annars får man en överhettning i en och samma stad, oftast huvudstaden. Och det finns många sådana exempel internationellt. Nu välkomnar vi Sverigeförhandlingen som har sin del. Men jag menar, vi måste nog blicka framåt. Vad är nästa investeringar för framtiden? Och jag är ganska övertygad om att det absolut bästa för Aktiebolaget Sverige hade varit att binda ihop regionen Oslo, Göteborg, Malmö, Köpenhamn. Då hamnar vi i någon slags 8 miljoners region, och då skulle vi få restider på kanske drygt en timme mellan respektive storstadsregion. Det skulle skapa en enorm styrka att binda ihop de områdena, och det är ju två huvudstäder och två andra mycket stora städer. Vad innebär enorm styrka? Vad är det du ser framför dig? Nej, jag ser ju det som jag företräder ju som sagt näringslivet i Västsverige, och idag är vi 2800 medlemsföretag, och oavsett vilket företag jag träffar så är det hindret för deras tillväxt det är att hitta rätt kompetens. Och jag tror att det gäller i övriga landet också. Och att hitta rätt kompetens, det innebär att vi måste inse att vi kanske måste hämta människor som bor en bit ifrån sin arbetsplats. Människor har relativt liten ansträngning för att flytta, utan man vill gärna bo kvar. Vi vet att vårt land kommer öka antalet invånare. Vi vet att tillväxten är relativt god. Vi har aldrig haft så god välfärd någonsin, tror jag, i vårt land som vi har just nu. Och vi ser också en stark urbanisering. Och här, att hitta rätt kompetens för våra företag innebär att man måste utöka arbetsmarknaden geografiskt. Du ska kunna till exempel till och med kanske bo i Helsingborg och jobba i Göteborg, eller tvärtom. Mm. Vi ska höra med Mikael Svane som kommer från Dansk Industri, ansvarig för transport- och infrastrukturdivisionen. Men du jobbar också på europeiskt plan med infrastrukturfrågor. Och då är ju frågan, var kopplar Danmark in i den här svenska diskussionen? Och gör ni det? Ja, men det gör vi. När jag är här idag på Gotland så är det också för att jag intresserar mig för den svenska debatten, Sveriges förhandlingarna. Det där är viktigt att säga, det är att infrastruktur är ett medel till att uppnå något annat. Det är till att realisera exempelvis att vi kan få en större adgång till arbetskraft. Det är exempelvis att vi är i stand till att skapa en större region. Fordi vi skal jo komme i håg, at Skandinavien som region og Øresundsregionen specielt, vi kommer jo at konkurrere med andre regioner ude i Europa. Så infrastruktur er et grundlæggende vilkår for at drive næringsliv. Og jo bedre vi er i stand til at koble Sveriges ambitioner på infrastruktursiden med de danske ambitioner, ja, så er vi jo bedre stillet i forhold til omverdenen. Og lad mig så sige, at infrastruktur kræver jo langsigtighed. Altså, jeg tror, det er vigtigt at sige, at nogle af de investeringer, som man blandt andet kommer at gøre her i Sverige, men som vi også har i Danmark med Femern-forbindelse mellem Danmark og Tyskland, det er jo nogle forbindelser, som forventes at kunne, kan man sige, stå i 100 år. Så det er en stor investering, men det er også en langsigtet vision om at binde nogle lande og nogle økonomier bedre sammen. Så derfor interesserer vi os for, hvad der foregår i Danmark og, eller i Sverige, og jeg håber også, at man i Sverige interesserer sig for, hvad der foregår i Danmark. Og lad mig bare sige, at for 2-3 år siden havde vi en stor afkobling af tog
i Sønderjylland, i den sydlige del af Jylland, det kom jo til at påvirke den svenske import-eksport på jernvægerne. Så vi er uafhørt beroende af, hvilken kvalitet og hvilket perspektiv og prioritering, der er i de nationale investeringsplaner på infrastrukturen. Jag träffade den svenska ministern Anders Ygeman igår på ett mingel och pratade lite gränskontroller och så med honom och infrastruktur. Så hamnade vi osökt i en diskussion om Kastrup kontra Arlanda där. Och han hävdade envist att Kastrup inte tillhörde Sverige utan att gränsen gick vid Malmö, vilket jag hävdade var en väldigt snäv syn. Känner du igen den krocka liksom bilden när ni knackar på den svenska dörrarna och ska prata infrastrukturfrågor? Så jeg tror, der er en udmaning i, at når man planerer, og det er jo fuldstændig legitimt politisk, at svenske politikere interesserer sig for Sverige, at danske politikere interesserer sig for Danmark, at tyske politikere interesserer sig for, hvad der foregår i Tyskland. Men jeg tror, at den afgørende kompetensfråga for europæisk industri og næringsliv er jo i virkeligheden, hvor stærk er vi til at koble de nationale økonomier sammen. Og I får gerne sige, at grænsen mellem Danmark og Sverige går ved Malmø, fred være med det. Men næringslivet tjener jo ikke grænser. Det skal man jo komme i hug. Johans bedrifter, mine bedrifter i Danmark, er jo internationale bedrifter, som er beroende af, at vi kan få den rigtige kompetens til vores bedrifter. Det er afgørende for, at vi kan tiltrække internationale investeringer. Så man kan godt i politikken have et nationalt perspektiv, men ønsker man at stærke regionen, stærke hele samarbejdet i Skandinavien, ja, så er det afgørende, at man også har det internationale perspektiv og det grænseoverskridende perspektiv med sig. Vi ska ta upp två personer till här på scen i det här passet och då vill jag be Jessica Rosenkrantz, vice ordförande i Svenska riksdagens trafikutskott och Lena Smidfeldt Rosqvist som är forskningschef på Trivector Traffic komma upp på scen. Ja, ska vi, om vi nu har haft två stycken, vi har haft det västsvenska och det danska perspektivet. Jessica, du som sitter på nationell nivå, hur går snacket när ni får upp de skånska önskemålen och diskuteras i trafikutskottet? Är det någon som tar det på allvar eller hur tas det emot? Allt ska till Skåne, förstås. Bra, då är vi klara, vi kan gå hem. Ja. Nej, men skämt åsido, nu några av er ser jag inte riktigt här för vattenflaskorna, men så här, det är ett jättetufft jobb naturligtvis att behöva prioritera. Värst blir det för regeringen naturligtvis som ska ta fram infrapropositionen i slutändan och en nationell plan. Men vi från oppositionens sida engagerar ju oss naturligtvis friskt. Så Sverige har ju ofantligt stora behov från både norr till söder. Det ska man vara medveten om. Och också väldigt olika behov. Alltså i Norrland kanske man pratar mer om godsets behov. Man ser en järnväg som inte levererar och sådär. Skåne är ju en väldigt intressant region skulle jag säga. Därför att man har både mycket människor och mycket gods. Det vill säga det är ganska tätbefolkat. Det är lätt att tro att det är där fokus skulle ligga då på persontrafiken. Men vi ser också att väldigt mycket gods ner mot kontinenten passerar Skåne. Och då finns det jättestora behov. Och de behoven tar jag på allvar. Ser att man behöver fånga upp i en kommande nationell plan. Och då vill jag, liksom några tidigare talare, slå fast att det gäller ju att kunna göra två saker samtidigt här. Ta hand om det system vi har, men också se hur vi kan bygga ut det. Därför att om det är någonting politiken har brustit i under de gångna decennierna så är det ju att faktiskt ta hand om det vi har. Det är väl en viss politisk sjuka att tycka att det är roligare att klippa band och porträttera framsidan av en tidning än att satsa på underhåll. Men det senare är väldigt, väldigt viktigt och där får underhållet aldrig igen bli en budgetregulator menar jag. Så egentligen ditt trick är att även när man gör underhåll så ska man göra en invigning efteråt. Så har vi löst det. Det är så. Ja, innan vi släpper in Lena. Du, Johan, du hade någon kommentar kort? Nej, jag är på samma väg som du här. Och det är ju så att nu har vi så haft ett eftersatt underhåll och eftersatt nybyggnation under ganska lång tid. Det var väl länge sedan man byggde några riktigt nya stråk i Sverige. Och därför tror jag att vi kanske ska se på, och därför tycker jag det är bra att Erik öppnar upp för nya möjligheter till finansiering. Och det tycker jag vi ska ta fasta på i näringslivet, att se om vi verkligen kan komma fram med nya alternativa lösningar där näringslivet kan vara med om infrastrukturinvesteringarna. För det ska ni veta, det har suttit hårt åt i väggarna på Finansdepartementet oavsett regering under väldigt många decennier. Så jag välkomnar den öppningen.
Lena, du som tittar på forskning kring de här frågorna, det har redan nämnts olika variabler av samhällsnytta, hur det ska länkas in mot boende och så vidare. Vad är, när du ser på infrastrukturbyggande och satsningar, vad är de viktiga parametrarna att titta på? Alltså det är ju som flera stycken här har sagt och som sägs i filmen och så, men alltså vi har ju transportsystemet för att vi vill nå olika aktiviteter. Och då, det finns lite olika saker man skulle kunna resonera om det kring det ni har pratat om. För att som så ofta så pratar man idag om här och nästan alltid när jag hör såna här frågor. Och det är klokt på ett sätt, men då pratar man om pendling. Man pratar om arbetsmarknadsregioner och det är naturligtvis jätteviktigt och det är liksom på något sätt det första vi tänker på. Samtidigt, och det är också klokt därför att det sätter press på kapaciteten i systemet. Samtidigt vet ju jag då att det är en, liksom en funkande del av vårt resande. Det står ungefär bara för fjärdedel idag, medan ungefär 40% är vårt fritidsresande. Så det är en sån där parameter som jag tycker man måste liksom ta med. Sen den andra är, så det är liksom nyttan, det är tillgängligheten till det vi vill göra, vare sig det är arbete eller fritid då. Eller servicehandel och så vidare och så vidare. Och allting är det ett samspel mellan medborgare och näringsliv och det offentliga såklart som liksom står för det här. Sen den andra saken som är en nytta som jag inte tror att vi får glömma, och det är ju liksom hur kan vi skapa en hållbar utveckling som sätter ramar för vad vi kan göra. Och då är liksom, får vi mycket större nytta om vi skapar goda förutsättningar för kollektivtrafik. Det är en fullständig förutsättning. Det säger liksom alla experter. Det finns ingen som säger någonting annat någonstans. Och där har vi ganska bra förutsättningar i just Skåne i jämförelse med många andra, därför att vi redan har ett ganska lågt bilanvändande per person i jämförelse med framförallt Göteborgsregionen då, men även faktiskt i jämförelse med Stockholm, trots att de reser mycket mer med kollektivt. Men sen är det ju också sociala nyttor som hänger samman med det jag sa med kollektivtrafik. Där vi har till exempel att du får en tillgänglighet som, du får mer tillgänglighet för pengarna med kollektivtrafiken, med väginfrainvesteringar. Vi får också mer tillgänglighet för alla. Därför vi ökar på en valfrihet. Vi har murat in oss i ett strukturellt tvång som då inte har öppnat upp för valfrihet när det gäller de här frågorna. Så av den anledningen är det också kollektivtrafiksatsningar som ger större sociala nyttor. Lite förenklat uttryckt om man kan gå ner i detalj på det. Och folkhälsa som är en gigantisk fråga. Så vi får mycket fysisk aktivitet som ger stora samhällsekonomiska värden. Jag brukar dra ett exempel där med kollektivtrafiken i Skåne, att om den fördubblas enligt de planer som ligger som kräver en del av de investeringar vi pratar om här, så har vi en vinst av den, alltså en hälsovinst som är både utsläpp, att vi mår dåligt av dem så att säga, och fysisk aktivitet som är 2 gånger så många miljarder, det vill säga 4,5 miljarder per år i ett plus. Jämfört med de dryga 2 miljarder som Skånetrafiken satsar på kollektivtrafik i länet. Och det är liksom intressanta perspektiv. Vi ska komma tillbaka alldeles strax, men Jessica har vinkat. 2 perspektiv som jag skulle lyfta in som kanske särskilt handlar om just Skåne. Det första är ju Öresundsregionen. Alltså att påminna oss själva faktiskt om att nationsgränser är ju faktiskt konstruerade av oss människor, men precis som ni sa här innan tidigare så känner exempelvis näringslivet ju inga gränser. Jag är själv uppvuxen i Skanör och Falsterbo, så får jag det sagt, har jag också mitt Skåne-alibi. Har en väldigt många flygare i familjen och släkten, piloter och flygvärdinnor och annat. Och bor man i närheten av Malmö är man gärna då baserad i Kastrup. Så de har ju pendlat där genom åren. Och det gör ju väldigt många andra fram och tillbaka mellan Köpenhamn och Malmö. Och jag tror att vi måste påminna oss själva om att den här regionens dynamik bygger på det här att det ska vara enkelt att ta sig emellan. Och det måste vi fortsätta värna när det gäller dialog Danmark och Sverige emellan i utbyggnad av infrastruktur. Det måste vi förhålla oss till när det gäller ID-kontroller och annat naturligtvis. Alltså, ser vi att till exempel den här flyktingsituationen blir långvarig och permanent, måste man hitta en bättre lösning än ID-kontroller både på den danska och svenska sidan.
Så där, Öresundsregionen och värna den enheten tycker jag inte nog kan understrykas. Så för mig som numera bor i Stockholm så noterar jag att det inte är självklart för alla att se på Öresund på det sättet. Varför är det inte det? Det undrar ju alla skolor. Varför är det så svårt att förstå när man är några mil bort? Därför att man utgår nog från nationsgränser och så ser man kanske Stockholm som hubben och tänker att Arlanda är liksom Sveriges främsta flygplats. Och det är det inte om man bor i Skåne. Då är Kastrup mycket, mycket viktigare än Arlanda faktiskt. Så det perspektivet behöver vi nog påminna oss själva om. Det andra medskicket jag vill göra har ingenting explicit med Öresund att göra, utan det har med höghastighetstågen. Alltså den stora diskussion vi nu för, där Skåne är ju i allra högsta grad involverat. Där behöver vi också föra ett resonemang inför kommande infrastrukturproposition. Vad kommer att rymmas inom den planen? Och vad är det vi för olika intressen vi ställer mot varandra? Där avundas jag inte heller regeringen som sitter och brottas med detta kanske allra ytterst. Men det här var ju alltså ett projekt som lanserades av alliansregeringen som den nya regeringen har tagit vidare. Sen dess har kostnaderna exploderat och vi ser lönsamhetskalkyler som går ner. Om vi ska göra detta projekt har vi ju sagt, då måste vi hitta en finansiering som inte tränger undan underhållet eller behovet av dubbelspår och fyrspår i det befintliga systemet. Och där hoppas jag att vi ganska snart från regeringens sida kan se i så fall ett förslag på hur en sån finansiering kan gå till som inte tränger ut andra investeringar. För det är viktigt för hela Skåne som har både behov i det befintliga och såklart vill ha nya investeringar. Mm, tack. Mikael, Johan, ni har båda två viftat. Tiden rusar. Korta kommentarer, sen ska vi göra ett litet skifte här på scen. Ja, Sverige är traditionellt ett land som satsar relativt lite av sin BNP på infrastruktur. Vi är ett stort land och vi behöver knyta ihop de här storstadsregionerna. Närhet är oerhört viktig. Jag hörde någon säga igår att skulle vi slå ihop till exempel Norge, Danmark, Sveriges ekonomier, skulle vi ha större ekonomi än Brasilien. Och det här tycker jag det är såna tankar som liksom, om vi blickar framåt 50 år, för det är ju egentligen för 50 och 100, 150 år framåt vi bygger de här systemen. Och det är det saknar jag väldigt lite utav så att säga diskussionen och också det som att man har tittat på det. Vad innebär det här på lång sikt? Man är väldigt mycket nere i nuet och när det här är färdigt och så vidare. Men jag skulle vilja liksom lyfta blickarna lite till och då tror jag definitivt på ett närmare samarbete mellan de till exempel nordiska länderna. Ja, jag vill bara lägga till att den här diskussionen reflekterar också diskussioner vi har i Danmark. Jag tror det är viktigt att säga att vi kan ju ha våra egna diskussioner, vi kan diskutera här i Danmark-Sverige relationen, men det är ju riktigt många bedrifter och människor som kikar in emot de skandinaviska länderna. Och där tror jag det är viktigt att när man sitter som investor i USA eller i Tyskland eller ett annat sted, att man i verkligheten har en förnemmelse av att det är en vision om att skapa en sammanhang mellan de nordiska länderna. Ta fram en stark region. Och det vill jag säga att det här vindslott som det blir talat om här, jamen ett starkt Sverige där infrastrukturellt är bundet gott samman är också en styrka för Danmark. Och kan vi koppla ihop ett starkt, kan man säga, kopplat Sverige med Norge och Danmark, ja, så står det skandinaviska området starkt i förhållande till de många bedrifter och verksamheter som kikar in emot Skandinavien. Det är ju inte kun oss internt där för den här dialog. Det är i hög grad också de där kikar in emot vår region. Så kom ihåg att vi har brug för att visa ett högt ambitionsnivå som samtidigt adresserar de aktuella underhållsutfordringar. Men det långa blick, den långsiktiga dimension är viktigt att hålla fast i. Ja. Tack. Lena, du ska stanna kvar på scen. Vi tackar Jessica, Mikael, Johan med en varm applåd. Tack. Och vi ska alldeles strax fylla på med ett par personer. Men Lena, först tänkte jag bara kroka i där du var. Alltså, av de här olika typerna av samhällsnytta som du berörde, tolkar det rätt som att det känns att du känner ett ensidigt fokus på vissa och att man lite glömmer andra eller inte tar med dem i kalkylen? Var det så du menade? Ja, alltså om man tittar på vad man normalt sett brukar ta med så är det ju långt ifrån alla som inkluderas i kalkylen. Och under rätt så lång tid så har vi negligerat eller inte tagit upp just de sociala effekterna som liksom är
bredare än bara integrationsfrågor eller segregationsfrågor, utan som har med folkhälsa och livskvalitet. Var det ju någon också som jag tror, om jag minns inte vem det var som pratade om det, men det är ju en livskvalitetsfråga. Jag menar, om vi bara har transporter för tillgängligheten så att säga, det är en sak, det är någon slags basnivå, och sen är det för att undvika skador, typ utsläpp. Men hur skulle du vilja se att det ser ut? Hur skulle, ja, jag skulle vilja se att man tog med de konsekvenserna i beslutsunderlagen på ett mycket, mycket tydligare sätt än vad man gör idag. Det pågår processer, men vi är inte riktigt där än. Folkhälsofrågorna, vad får det för konsekvenser på integration och liknande, som vi vet är viktiga för samhällsutvecklingen egentligen, fastän vi har inte så mycket siffror på det. Det finns en klar övertro, och det finns det liksom en massa höga historiker som har skrivit fantastiska böcker om, men en övertro på siffror. Och när vi då inte har ett system där vi kan sätta siffror på de här sociala nyttorna, då är det lätt att de trycks ner och lite så här, ja, men det blir lite besvärligt, vi vet inte riktigt hur vi ska hantera dem i beslutsunderlagen, medan om vi kan sätta det på tidsvinster till exempel, eller någonting, utsläpp eller någonting sånt, då blir det mycket lättare att hantera. Jag tänkte vi ska plocka upp Magnus Persson från Skanska, regionchef för byggandet i Skåne. Varmt välkommen upp. Tackar, tackar. Apropå nyttor och så vidare, ni sitter ju såklart och tittar på, eller vi utgår ifrån, inte bara var ni kan smälla upp hus, utan också hur man ska ta sig till och från de husen. Ja, men det stämmer, om vi är inne på bostäder, så absolut, så är det så att där är ju samplaneringen mellan infrastruktursatsningar och bostäder och nyckeln för att få det fungera. Vi pratar 700 000 nya bostäder på 10 år, och ska det fungera så räcker det inte med förtätning av våra städer. Det är klart att vi ska jobba med det. Täta, gröna, attraktiva städer ska byggas, men vi kommer inte nå tillräckligt många bostäder genom det, utan vi måste titta på nya markområden. Och det finns nya markområden, men vi säger att det inte är rätt mark alltid som är tillgänglig. Hur blir det rätt mark? Jo, genom infrastruktursatsningar. Vi har gjort en undersökning bland våra bostadsköpare förra året och hyresgäster i våra hyresbostadshus. Och där konstateras att den viktigaste frågan man väljer bostad är tillgänglighet till kollektivtrafik. Men känner du igen bilden som Lena ger, att man räknar med vissa typer av effekter och sen glömmer man lite andra, mer kanske sociala, hälsomässiga effekter, och ta in det i kalkylen när man... I kalkylen, när man gör bort och mickades på när du pratade om det, så jag hör inte riktigt. I kalkylen, när man gör kalkylen av samhällsvinsterna av olika infrastruktursatsningar. Att man inte tar med sig helheten i beräkningarna. Ja, men det tror jag nog det är en saknad av. Det kan jag hålla med. Vi ska upp en person till, Hampus Jakobsson. Står och twittrar, hoppas jag, och inte mässar hem. Välkommen upp på scen. Hej. Entreprenör från Skåne, har sålt ett bolag som du byggde för några år sedan, sålde du till BlackBerry. Så var det. Och som fortsatte expandera i Skåneregionen, och du vägrade flytta från Skåne. Ja. Gillar du en köpare som behöll verksamheten där? Ja, men så var det absolut. Alltså för mig var det väldigt mycket att jag har funderat många gånger på var man ska bo i världen, och det är ju liksom alla, det finns så många intressanta regioner att bo i. Vi jobbar väldigt mycket mot Sydkorea. Sydkorea är liksom superintressant, det händer så mycket. Och San Francisco är såklart jätteintressant, vi jobbar mycket mot det också. London är också väldigt intressant. Men problemet med många stora regioner, det är ganska långt att ta sig till smarta människor och intressanta saker. Och jag tror att jag som många entreprenörer har en väldigt liksom hög tröskel för att få en dopaminkick. Så att jag måste träffa väldigt starka upplevelser, måste träffa massa människor. Och då är Malmö väldigt smidigt. Malmö är lite som Reykjavik på det sättet att det finns massa människor, och man är på ett möte och så säger någon, men ni har inte setts. Och så, nej just det, och ni har inte setts. Och sen så kan man snabbt träffa ner människor. Jag ringer in hen. Och det är superhärligt. Och det som jag stör mig mest av allt är att så som vi totalt massivt superfuckat upp bron. Vilket är en av de saker som gör att... jag har liksom vänner nu som flyttar till andra delar av både Sverige och de andra delar av världen, som bara säger att det var en anledning att jag bodde här, för att det var en stor stadsstat. Jag tror de flesta i min ringa ålder skiter nog blankt i länder, utan ser det som regioner och städer och tycker hela liksom, nationalstaten är en extremt löjlig konstruktion. Och det förstår jag, att om man sitter i huvudstaden har man inte den åsikten, för att då har man en annan vy kanske på vart land är. Men jag irriterar mig extremt mycket på att man ser att det finns en gräns mellan två länder. Eftersom så tänker ju inte människor.
Men jag måste bara fråga, du hade nu ett bolag som du la ner alldeles nyligen, nobbade ett bud från Kalifornien därför att ni skulle vara tvungna att flytta dit. Och då tänker man, de flesta av oss hade sagt så här, Kalifornien, får jag bo där? Vi sticker. Ja, får jag dessutom betalt för att åka dit så är det ännu bättre. Du ville hellre stanna i Malmö. Vad är det för fel på dig? Ja, exakt. Vad är det fel på mig? Mycket bra fråga. Jag vet inte. Nej, men jag tror så här, jag tror att Kalifornien tror jag är ett jättebra plats att bo på om man är i den tiden av livet att det passar en, så att säga. Jag blir väldigt, varenda gång jag är i San Francisco blir jag väldigt ledsen därför att San Francisco har blivit en stad med absurda klyftor. Och det, jag upplever att det är väldigt svårt att vara i en stad när man känner att alla vill uppåt och genom att gå uppåt så trycker man andra neråt, att det är helt okej. Och det är det som gör att jag känner att jag är inte okej med att bo i en stad där man lägger ner kollektivtrafik för att man kan ha Google-bussar. Och jag tycker det är helt vidrigt. Och därför känner jag att jag vill bo i ett land som Sverige där man säger, men lyft alla. Så du som inte är inne i de här infrastrukturpolitiska diskussionerna i vanliga fall, så att säga, vad skulle du vilja skicka med till alltså både de som nu står och är lite aktörer men de som var tidigare? Jag skulle säga att jag är väldigt, alltså jag tror att nästan alla som känner mig, så tror jag att den vanliga diskussionen om mig är infrastruktur. De första, vanligaste kommentarerna kring alla är du och din jädra elcykel. Jag är väldigt för, jag pratar mycket om irritation om tågtrafik och om hur bra det är med elcyklar och hur irriterande det är att långt från Kastrup nu för tiden. Det jag skulle vilja skicka med är nog mest avståndet mellan människor. Att bara fundera på hur lång tid tar det med att ta sig mellan platser. Och jag tror att det är någonting som är extremt enkelt att faktiskt simulera. Det är väldigt, väldigt lätt att titta hur lång tid det tar att ta sig mellan olika platser. Och sen bara fundera på hur man gör det på bästa sätt. Och det tror jag inte de som planerar infrastruktur gör så bra som man skulle kunna. Sen tror jag att det finns andra fördelar med infrastruktur. Till exempel tågtrafik utanför en stad tror jag är väldigt bra, för det demokratiserar ju att om man ska bo i en storstad så blir det extremt dyrt. Och därför tror jag det är jättebra att ha bra tåg till liksom, ja men liksom Duschebro, Helgarp, Löddeköping, Trelleborg. Där det är lite billigare att bo in i Malmö. Och då måste tågen vara så pass bra att när man får barn och vill ha en liten trädgård så måste man inte flytta till Bunkeflo. För det är faktiskt längre från Bunkeflo än vad det är från kanske Helgarp tågmässigt. Jag skulle säga att det är nog precis här nyckeln sitter till framgången för Öresundsregionen. Livskvalitet. Ja. Livskvaliteten att se till att detta blir en boendemiljö. För vi tittar globala perspektivet. Vad är det vi har att konkurrera med? Livskvalitet, vi flyttar hit, vi satsar i en massa forskningsanläggningar och annat. Men kan vi få tillgängligheten mellan båda sidor sundet att skapa det? Det är en fantastisk miljö vi har att erbjuda. Och fantastiska människor. Då kommer företagen flytta hit. Det är då företagen rör sig till att jobba med de här kreativa människorna och få det att hända. Och då behöver vi en ökad tillgänglighet över Öresund, bland annat, utöver andra satsningar. Och därför behöver vi fler infrastruktursatsningar. Ja, vi hade faktiskt en delegation nere på häromdagen med en grupp med 8 stycken stockholmare som har på olika startups i Stockholm som frågade sig, ska vi sätta upp en ny stad i Nyköping eller ska vi ta en annan stad utöver den? Och då annan stad var Malmö. Så vi tog runt om en helg på Malmö by bike och tog dem såklart till Saltimport och andra saker, ställe efter ställe, och när de åkte hem. Det lustiga var hur de tittade på bostadspriser. När de stod och tittade på saker, och nu är jag ju inte onekligen stockholmare, men det var fantastiskt roligt att höra när de sa, herregud, jag kan ju köpa den här 5:an och sälja min 2 och köpa en Tesla emellan. Och jag bara skrattade gott, och så tittade alla Stockholm på mig och skrattade inte tillbaka. Så, det var på riktigt. Och det känns som att någonting är ju totalt sönder om man har byggt så. Och det är problemet med både Stockholm och Göteborg, att det är svårt att växa de städerna för där är väldigt mycket berg. Men i Malmö, vi kan ju bara där är fält för tusan. Nu får du snart jordbruksministern på det istället då, men det är en annan paneldebatt. Lena, du hade en kommentar. Det finns vissa saker faktiskt helt sant, men det har inte så mycket med bergen att göra faktiskt, utan flerkärnheten, och där finns det en del, nu tappade jag spåret lite, men där finns det rätt så mycket goda exempel på man har jobbat i Skåne väldigt långsiktigt med just samverkan mellan olika. Men det, och jag tänkte säga att det finns en massa modeller som är jättebra. Det som däremot är så på att beräkna just de där sakerna som du pratar om, det finns det massor av experter som kan jättemycket om. Men det som ändå är, jag tror, är ett bekymmer och har lite svårt för att få det här som är bra för den enskilde i ett sånt här system, det är
synen på att transportsystemet, vare sig vi pratar liksom höghastighetsbanor då, det är som ett system, det befintliga järnvägssystemet vi har som ett, som dessutom är inkluderat i vårt det här pågatågs, regionaltågssystemet här, och är beroende av varandra, det är att det är ett system. Att om du ska ta dig från A till B, hela resan som en individ, då du bryr dig liksom inte om att det är olika nivåer i samhället som ansvarar för olika delar av detta. Utan för oss som reser så ska det bara funka från det jag börjar till det jag slutar. Och då måste de här olika nivåerna som ansvarar för de olika delarna samverka. Och där brister nog ganska mycket idag, även om det då pågår en hel del gott sånt samarbete i Skåne med där, hur man ska jobba med flerkärnigheten bland annat. Och med det så behöver vi bryta, för annars kommer inte alla få vara med på scen idag. Och det är ju hemskt tråkigt för de som inte har varit uppe än. Men jag ska behålla Magnus, och så får jag tacka Lena och Hampus. Men ni finns kvar i minglet här sen också. För de som vill ha affärstips från Hampus, bland annat hur man kränger sin tvåa i Stockholm och köper en femma i Skåne och en Tesla. Ja, och apropå pengar, Magnus. Ja. När du var här på scen igår så utlovade du, eller utmanade då, Rickard Larsson som socialdemokratisk riksdagsledamot att ni kunde ta den ena förbindelsen över sundet som du tyckte behövde byggas. Antingen metron till Köpenhamn eller HH-förbindelsen om bara staten gick in och tog den andra. Ja, men det var väl egentligen att... Hur tänkte du där? Är inte det kurspåverkande information förresten? Nej, men det var väl inte riktigt där vi hamnade. Men vi kom egentligen från att infrastruktursatsningar, stora infrastruktursatsningar, tar väldigt lång tid. Vi pratade Öresundsbro i 100 år och sen byggde vi den. Och det är där vi säger, kan det vara en framkomlig väg att snabba på processen genom att faktiskt titta på alternativa finansieringsformer, alternativa genomförandeformer. Och där har vi ju arbetat på andra marknader i världen där vi ser att detta är en väldigt bra väg för att säkerställa leveranstid, säkerställa att vi håller budget, driver produktiviteten i genomförandeformer, i alternativa finansieringsformer. Så superkort för den som inte förstår riktigt hur det här skulle gå till. Hur är en sån modell på 10 sekunder? En offentlig-privat samverkan. Nu är jag egentligen husbyggare i grunden. Men jag skulle säga att den innebär att en koncession som äger... Jag är ute på Halisa, eller? Förlåt. Men det innebär egentligen att vi både driftar, finansierar, driftar, bygger och driftar den här under en tidsperiod. Och sen lämnar vi tillbaka det till en huvudman som staten som äger en väg eller en järnväg eller vad det kan vara. Ja, då tänkte jag att för att ta den här frågan i mål så ska vi dels få upp Lennart Andersson, regionchef på Trafikverket i södra Sverige. Och vi tar också och plockar upp Erik Bromander och Jessica Rosenkrantz på en gång så ni är redo eftersom klockan går. Men Lennart först, som har liksom den opolitiska huvudvärken att lösa alla de här olika uppdragen. Du behöver inte tänka på besluten, men du ska leverera det och så vidare. Det Magnus just berättar med privat medfinansiering, är det en görbar lösning? Har ni tittat på sådana modeller? Det är en sak vad ideologerna här borta tycker om att det är bra eller dåligt, men är det möjligt? Det är fullt möjligt alltså att hitta. Det finns en massa olika finansieringslösningar på att bygga och även underhålla infrastruktur. Så vi har tittat på de möjligheterna i PPP-form, i OPS-form. Det finns många olika förkortningar. Det är fullt möjligt. Mm. Skulle det lösa... Alltså du sitter ju och ska i någon mening... Du ska fixa det här i södra Sverige, men du är en del av ett statligt verk. Skulle det här kunna hjälpa Skånes situation? Eller vad är, finansieringsfrågan, som jag sa, den kan man lösa på olika vis. Det viktiga är väl att vi försöker möta de behoven som finns. Vi har fått en gigantisk önskelista här idag ju. Det är kul att jobba med någonting som efterfrågas. Jag brukar säga det till mina medarbetare. Om ingen undrar vad vi pysslar med, det hade varit rätt trist med ett sånt jobb. Här har vi att göra. Men vad ser du i de stora utmaningarna då? Eftersom alla vill ha mer än vad Erik och hans kollegor kommer leverera i pengar. Alla vill ha mer. Jag tror lite grann ska vi fundera också på hur använder vi den infrastrukturen som vi faktiskt har. Ja, men tittar man på E6 så sitter vi alla i en bil vardera. Det kanske många måste göra, men kanske inte alla. Skulle vi titta in i alla de container som går på lastbilar och järnvägar så hade vi sett att det är någonstans hälften är luft i alla containerna.
vi kanske inte har råd att ha sådana transporter framöver. Jag tror, det finns mycket, vi kan nyttja bättre. Jag skulle också önska att vi någon gång kunde få fram potentialen i kustsjöfarten. Vi har jättebra hamnar i södra Sverige. Varför kan inte mer gå mellan hamnarna istället för att det ska upp och slita på vår infrastruktur? Det ska bullra och det tar kapacitet. Alltså där hoppas jag att vi kan komma längre. Mm. Börja med Erik här. Av det du har hört nu, allt från privat medfinansiering till andra önskemål och så vidare. Vad tar du med dig till Stockholm efter Almedalsveckan? Ja, vissa saker om man börjar bakifrån så är det ju lätt på så sätt att jag håller verkligen med om möjligheten kring kustsjöfarten. Och det är väl också precis varför regeringen har lagt uppdrag kring att verkligen få fram lösningarna på bordet kring hur man kan stärka det. Det finns en väldigt outnyttjad potential. Det tror jag helt klart. Sen tycker jag också att jag vill återkomma till det här lite grann. Dels att det är klart att jag gärna vill markera hur hög ambition regeringen har på det här området. Hur viktigt det är, precis som Jessica också nämnde, med att vi både tar hand om det som finns, använder det på ett så bra sätt som möjligt och samtidigt kan höja ambitionsnivån när det gäller att bygga nytt. Men vi kommer att behöva prioritera. Det går inte att komma runt detta. Att särskilt i takt med att vi höjer en ambitionsnivå så kommer det bara bli tydligare ju viktigt det är att faktiskt se till att vi gör sakerna i rätt ordning och att vi klarar av att samlas kring dem. För att det tycker jag också är en sån här viktig aspekt av detta, att även om vi här alla hade varit rörande överens om exakt vad det var som skulle göras och vi hade oändligt med pengar, så kommer det att ta lång tid att genomföra det. Och en förutsättning för att kunna göra det effektivt och bra till en skälig kostnad under byggtiden, det är att vi fortsätter att vara överens. För att annars så blir det väldigt ryckigt, och den typen av bygg... Det kan ju ni som från byggbranschen vittna om, att om man ständigt ruckar översiktsplanen i en kommun, det går ju inte att planera på det sättet. Utan det måste någonstans vara en effektiv framdrift av det vi kommer överens om. Det var därför jag valde att markera det inledningsvis, att med grundförutsättningarna av att man lokalt och regionalt kan enas kring det här som är det viktiga, i den här ordningen vi behöver prioritera. Så mycket lättare blir det då att se till att Trafikverket, när man genomför planerna, när väl besluten finns, låt gå att om vi tänker oss att vi har alla de viktiga besluten på plats, att man verkligen kan göra det ordentligt och bra då, tycker jag är jätteviktigt. Jag vill också markera någonting som jag tycker är viktigt att få sagt i sammanhanget, och det är att naturligtvis kommer vi att fortsätta att behöva bygga stora infrastrukturanläggningar. Det visar ju inte minst diskussionen här på. Men jag tycker det är fel ändå att börja i. Vi måste någonstans ändå börja med att låt oss titta på hur vi kan använda det vi har så effektivt som möjligt. Hur kan vi se till att trimma och reinvestera det vi har så att det kan hantera lite mer än det det gör idag. Få det på plats snabbt. Därtill titta kring i vilken ordning kan vi då steppa upp så att vi kan hantera behoven, så att vi verkligen tackla problemen i rätt ordning och inte börja med den stora bjässen och sen upptäcker vi att det inte fanns något kvar till de små möjligheterna som hängde och de lågt hängande frukterna. Så det tycker jag också är en sån viktig del. Jessica, som väljare så är, vilket Erik också är inne på, det här är ju extremt långa processer och det är ju helt hopplöst, därför att med lite regeringsskiften då och då så skyller man alltid på att det var de andra som inte gjorde under sin period. Hur jobbar ni på att få någon slags långsiktig plan? Och kanske till och med enighet kring en del av de frågorna. Vi har väl en rätt bra diskussion i trafikutskottet och över blockgränserna kring de stora prioriteringarna, det tror jag. Och jag upplever också att hela det politiska fältet har genomgått en förändring vad gäller just synen på underhåll exempelvis. Alltså där är vi rätt rörande överens om att vi nu mer måste ta hand om det vi har. Det har vi varit dåliga på från båda sidor historiskt. Så det tycker jag är viktigt och bra. Sen kommer vi träta om en del annat. Det hör väl också demokratin till. Det är väl också bra att vara hyfsat överens om de stora penseldragen. Det jag tar med mig härifrån som är allra viktigast, det är väl just påminnelsen om att Skåne är större än Skåne. Det vill säga att Skåne är en del av ett större område. Och ni har några trogna vänner i riksdag och regering som vet detta kring Skånes betydelse, men det kan inte upprepas nog ofta att vi måste säkerställa att vi håller ihop hela Öresundsregionen. Och sen i de viktiga medskicken tycker jag att Skåne och Öresund behöver mer av allt. Alltså det behövs förstärkta vägar, det behövs förstärkta järnvägar. Det kommer bli en supertuff prioritering framförallt för regeringen att göra. Men där vill jag också återkomma till diskussionen
diskussionen jag förde på tal tidigare. Alltså hur säkerställer vi både underhållsinsatser samtidigt som vi diskuterar en massiv utbyggnad av järnvägen? Och den, där tror vi alla är överens också, en finansiering av höghastighetståg måste ske utanför den nationella planen för att det inte ska bli så att det är andra dubbelspår, fyrspår och underhåll som offras så att säga. Och där är ju regeringen så småningom som ska återkomma med en infraproposition och så småningom en tanke om en finansieringslösning i så fall. Det blir jätteviktigt. Mm. Lennart och Magnus, blicksnabba, korta, sista tankar och önskemål här innan det är dags att bryta. Mm. Jag tycker det är underbart att höra politiker, kommunalt, regionalt och nationellt prata om underhåll. Det förekom inte för 4 år sedan. Helt underbart. Nu vill vi se lite grann av det också i våra kommande planer så att vi har en möjlighet att hålla funktionen i det befintliga, för det ger en pålitlig infrastruktur, ger också en i sig en kapacitetsförstärkning när allting flyter som det ska. Så ja, det lovar gott. Så uppfriskande att höra det här med elcyklar, mer sånt också. Och jag skulle vilja säga både och. Visst behöver vi underhåll, men vi behöver satsningar på infrastruktur för att få det här landet att fungera. Vi ska bygga 700 000 bostäder. Där är infrastrukturen en jätteviktig fråga. Att få ihop det, att se det som samhällsbyggande, inte infrabyggande, bostadsbyggande, utan samhällsbyggande. Ja, och du får snacka vidare med Erik om den här finansieringen och var du har gömt pengarna som han ska få med sig från Almedalen för att fixa lite förbindelser över Öresund. Hörrni, klockan har precis slagit 5. Vår tid på scen är över. Det är dags att ge sig ut och mingla. Tack så mycket. En varm applåd till panelen och de övriga som var med på scen här tidigare.